Välkommen till Skylten träffar. Idag ska vi träffa ingen mindre än Gift Blessing. Gift Blessing känner ju många till genom tv-programmet Talang där han var Sarah Dawn Finers Golden Buzzer. Men vi på Skylten känner till honom som en människa som brukar vara i våra leplokaler och repa. Då ska jag säga välkommen Gift! Hallå, tack! Efter det här med Talang och så har det antagligen verkligen skjutit i höjden för dig, antar jag. Jo, men precis. Det är väldigt många förfrågningar, väldigt många erbjudanden, väldigt mycket för mig att göra. Och det är inom väldigt många olika spår. Det är inte bara musiken så. Det finns en hel del för mig att göra. Jag tänker, har du alltid varit begåvad inom musik? Eller liksom när märkte du att du hade just den här talangen som du har? Jag ska väl säga att det är något jag har utvecklat över en väldigt lång tid. Jag började ju när jag var 7 år gammal. Och det har ju med att jag hade en storebror som rappade. Och han var min fadersfigur och jag såg upp honom väldigt mycket. Han verkade leva ett liv som jag ville ha. Och jag antog att det hade att göra med hans rappande. Så jag började rappa jag med. Och så märkte jag att det varit mycket bättre och att jag kunde få uttrycka mig själv och att jag fick en väldigt positiv respons av alla andra. Så då började jag rappa och sen med åren så har jag utvecklat det. Och jag har fått ett väldigt starkt intresse i själva konsten. Och så har jag gjort mitt bästa att bara utvecklas inom alla dess aspekter. Okej, men vad betyder musiken för dig? Liksom, vad händer med dig när du rappar? Jag ska väl säga att musiken är... Alltså det funkar ju som någon slags terapi för mig. Och då menar jag det rent bokstavligt. Jag brukar skriva väldigt mycket personliga grejer. Väldigt mycket om min bakgrund, saker som jag gått igenom. Och så skriver jag det på ett sånt ärligt och naket sätt som möjligt. För att verkligen liksom gräva mig djupt inom mig själv. Och så fort jag skrivit klart en låt och släppt den så antecknar jag texten på en hemsida. Och förklarar varje rad. Jag gör en väldigt strukturell och psykologisk analys av varje rad. Försöker lista ut inspirationen bakom varje rad och varje mening bakom varje rad och så. Bara så att jag kan lista ut vad det är för hemlighet som mitt undermedvetna försöker berätta för mig. Så musiken, det betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Det är mitt sätt att lista ut vem jag är. Jag tänker att du repar ju i Skyltens lokaler. Hur ser en dag ut för dig när du är där? Det är väldigt många timmar i studion. Lite för många timmar kanske. Jag tror jag tillbringade ungefär 8-9 timmar någon gång på bara ett pass. Så glömde jag äta också. Ja, precis. Jag försvinner ju liksom i kreativiteten. Och det som händer är att jag kommer dit förberedd med en instrumental. Och vanligtvis har jag en text redo också. Så står jag framför micken och spelar in tills jag känner mig helt nöjd. Och så fort jag har en låt färdig så att säga, eller ett första utkast färdig, så mixar jag och mastrar lite självständigt för att lista ut exakt hur jag vill att det ska låta. Och så fort det är redo så skickar jag det vidare till min ljudingenjör som gör sin grej helt enkelt. Men det är väldigt många timmar jag tillbringar på att bara liksom spela in. Det är vad jag mestadels brukar göra i studion. Men jag spelade faktiskt in mitt finalnummer, mitt talangfinalnummer i Skylten. Det som hände var att jag hade ett par vokalister med mig. Tuva Velin och Marta Sosanska. De var bakgrundsrösterna i låten. Medan de höll på att sjunga och liksom leka runt med melodier och idéer så höll jag på att skriva hela min vers. Så skrev jag klart den då på ungefär 45 minuter tror jag. Medan de höll på att sjunga. Och sen så fort de var klara och stack hem så tillbringade jag ungefär 3-4 timmar därpå och bara spelade in liksom för att verkligen lista ut eller få höra hur det lät. Och så lyssnade jag i flera veckor därpå och kände liksom att jag var nöjd. Så liksom, det är väldigt mycket skrivande och väldigt mycket inspelning som sker när jag är i studion. Ja. Det märks att du är väldigt passionerad över det du håller på med. Jag tänker så här, många som rappar bygger ju oftast hemmastudios och sådana här saker.
Men finns det några fördelar med att kunna alltså gå till skylten och repa? Jag tror att man vill ha ett ställe som man kan psykologiskt associera med själva musiken och kreativiteten. Jag tror att det verkligen sätter igång liksom ens flöde ifall man har ett sånt ställe. Och att ha en hemmastudio, det blir inte samma grej för att man associerar liksom sitt rum med så mycket annat. Och det blir väldigt enkelt att distraheras. Och har man syskon som jag och väldigt högljudda syskon så är det nog väldigt svårt att ha en hemmastudio. Så skylten är, jag tycker att det hjälper mig väldigt mycket. Varför tror du att det är viktigt att det finns just ett kulturhus som skylten? Jag tycker att det är väldigt inspirerande för många att veta att det finns ett ställe där de kan vara kreativa, där de kan uttrycka sig själva. För att kreativitet det är ju ett personlighetsdrag och det är en väldigt stor del av en individ. Och att ha ett ställe där man kan få uttrycka just det. Det är ju liksom alltså det hjälper en väldigt mycket att få vara sig själv. Det blir nästan som någon slags kyrka för en, så att säga. För jag ser ju kreativitet som någon slags spirituell upplevelse och någon slags spirituell gärning. Så det blir ju nästan som en kyrka för en och att få vara där och göra sin grej och få uttrycka sig själv och få skapa. Det betyder väldigt, väldigt mycket. Det är väldigt meningsfullt. Jag tänker lite nu när du har blivit ett ansikte utåt. Är det folk som stannar dig på stan och säger att du är awesome? Eller, Ja, alltså det är lite allt möjligt egentligen. Det finns, alltså, folk pratar om mig både indirekt och direkt. Och vissa pratar med mig indirekt och direkt. Liksom, jag får ju massa blickar när jag går förbi i stan. Så hör jag liksom flera viska liksom, så fort de har gått förbi mig. Bara, är det han från Talang? Är det GPSing? Och så har det varit flera människor som har kommit fram till mig och liksom bett om autografer och bilder. Och det är jättekonstigt, inget som jag fått uppleva tidigare. Så det är en helt ny upplevelse för mig. Men jag tror det finaste som jag faktiskt fått uppleva, det var jag tror 3 veckor sedan ungefär. Jag var i Stora Gränden. I Gränden var jag. Och så gick jag ner för trapporna och skulle ut och så såg jag någon liksom gå bredvid mig. Och så tänkte jag liksom, oj vad är det som händer? Och så tar jag med hörlurarna och så märker jag att han är väldigt berörd och han blir något tårögd i ögonen. Och det tar honom några sekunder innan han säger något. Och så tar han av sig handsken och säger att han vill skaka min hand för att han tycker att det är inspirerande. Så skakade jag hans hand och han tackade mig så hjärtligt för det. Och han ville inte ha någon bild, han ville inte ha någon autograf, han ville bara skaka min hand för att visa sin respekt för det jag gjort så offentligt. Och jag varit så berörd av det, liksom inget som man verkligen får uppleva så ofta. Så att få sån uppmärksamhet och att få sån uppskattning, liksom det fick mig att inse vad för roll jag har som artist och vad för påverkan det har på människor. Och det är just därför jag skapar musik, för att liksom påverka människor och inspirera människor till det bättre och att påminna människor om hur fint livet är och hur värt det är att leva. Så den där handskakningen, det skakade om mig. Vad fint ändå att du ändå kan bli berörd av att dina fans kommer fram till dig. För jag tänker att många kanske, alltså till slut så kanske man liksom vill stänga av och bli lite anonym. Men det känns inte riktigt som att du upplever det på det viset, att det blir liksom för mycket. Nej, men jag uppskattar alltihop. Jag har gått igenom alla meddelanden jag fått och svarat på allting individuellt. För att jag tycker att det är så himla fint. Alltså hela grejen att folk visar sin uppskattning för det man gjort, det är väldigt fint och det är väldigt få som får uppleva det på en sån stor grad. Så jag uppskattar det så hjärtligt mycket. Det är något som jag verkligen liksom det är något som jag verkligen finner väldigt meningsfullt.
finns det någonting på den här resan som har varit lite så här, vad ska man säga, någonting som du kommer ta med dig som kanske var lite så här, oj, det där gick lite fel, typ? Oj då. Jag har försökt mitt bästa att undvika att göra misstag. Och genom hela den här resan så har jag gjort mitt bästa att vara genuin. Att inte förfalska något om mig själv. Liksom att inte skapa en alter ego eller så, utan att låta musiken reflektera vem jag är och att låta liksom allt som jag gör offentligt uttrycka exakt det jag är. Jag tror att det här skildrades väldigt starkt i mitt finalnummer. Liksom, Talang är ju ett underhållningsprogram. Det är menat för att underhålla. Men jag ville göra ett nummer som var mycket större än så. Jag ville göra ett nummer som är seriöst, som är verkligt och som verkligen som inte underhåller men berör. Och det har ju med att hela den här resan har gått ut på att jag ska vara mig själv och berätta för världen vem jag är och vad jag upplevt och göra det så verkligt som möjligt i hopp om att människor berörs och inspireras av det. Så jag har verkligen försökt mitt bästa att undvika att göra misstag, att undvika att göra något som inte är mig själv. Än så länge tror jag att jag har lyckats med det. Det har du verkligen. Jag kan säga att jag har ju sprungit på dig några gånger ner i källaren och såna här grejer. Och jag hade en bild av dig att du var väldigt rar och snäll och lite blyg. Och jag har till och med missat att du har repat på våran stora scen och sådär. Så jag var ju helt, jag slår på Talang, skulle se på Talang och så bara dyker du upp där. Och så gör du det här framträdandet, det första. Och jag varit helt chockad att du hade så mycket inom dig. Och helt plötsligt så kändes det som att ja, men du, alla har ju liksom sina alltså saker de har gått igenom, men du satte så fina ord på det på något vis och beskrev allting det här, och det ändrade hela min bild om vem du är. Du är fortfarande väldigt snäll och rar och sådär. Men du är en väldigt stor kreatör, inte bara musikaliskt utan också framträdandemässigt. Du vill liksom berätta en historia, allting du gör. Och det är väldigt fint att se. Tack så mycket. Ja, och då är det ju dags för utmaningen. Och du har fått en utmaning av föregående veckans gäst. Som heter Linn Bogren, som är en poddare. Och vi ska kolla på utmaningen här. Hej Gif. Jag har en utmaning till dig. Du ska få göra en TikTok-dans. Det är Jerusalem. Den är väldigt svår, men du klarade det nog. Hej då! Jerusalem challenge. Bro, what? Och du har ju en utmaning till nästa veckas gäst. Vad är det? Nu när jag skämt ut mig själv ordentligt så tänkte jag utmana nästa kreatör till att rappa min speedrap från min Talang audition. Lycka till! Men då skulle jag vilja tacka dig för den här intervjun, och jättekul att du ställde upp. Tack själv!